Hej allihopa, jag hoppas allting är bra med er. Det känns som att det var jättelänge sedan jag gjorde en så här video när jag bara satt och pratade med kameran liksom. Eller det var typ länge sedan jag gjorde en video. Jag har varit jättedålig på att uppdatera, I'm very sorry. Men idag så tänkte jag faktiskt göra en Q&A, för jag frågade er om ni kunde ställa lite frågor. Och alltså jag skulle filma den här videon för typ 3 dagar sedan, men min röst var helt åt helvete. Så jag behövde vänta lite tills den blev bra, typ. Inte för att den är så jättebra nu, men jag tänkte bara dra igång och svara på frågorna. Och vissa av frågorna är ganska tråkiga, så lite feedback till er. Fråga roligare frågor, typ sånt som ni faktiskt vill veta. Jag känner att, typ så här, gillar du paprika? Ja, det gör jag. Jag vet det. Det känns inte så jättespännande. Eller, någon kanske är jätteintresserad av det, men... Anyway, kan du prata franska flytande? Det kan jag verkligen inte göra. Jag vet inte hur du kommer att tänka på det. Alltså jag går ju såhär franska, eller nu är jag klar för evigt. Nu är det sommarlov och jag gick precis ut franska 4. Vilket är en kurs som man kan välja till i 2:an på gymnasiet. Och jag är äntligen klar och jag behöver aldrig mer gå franska i mitt liv. Så jag kan inte franska flytande, jag kan skolfranska, vilket är ingenting alls för att man suger, typ. Men jag tycker att det är kul och efter studenten så ska jag förmodligen flytta till Paris och plugga franska, så. Och vilket land skulle du vilja åka till härnäst? Jag åker faktiskt till USA om typ en vecka. Alltså det är ja men gud, det är exakt en vecka. Nej, en dag till. 8 dagar. Jag ska till USA i en månad och gå på en kurs, som vissa av er kanske vet. Men det ska bli jätteroligt, jag åker helt ensam till New York. Och ska bo på ett så här campus eller college liksom. Och jag tänkte försöka vlogga typ ganska mycket och kolla om det går att uppdatera därifrån. Och självklart Instagram, så ni får jättegärna följa mig på Instagram om ni vill se daily updates från New York. Det skulle vara superkul. Annars vill jag gärna åka till Australien. Om du fick välja i vilken stad eller vilket land som helst att bo i, vad skulle det vara då? Jag gillar faktiskt Stockholm, förutom att vi har sämst med kaféer och allt sånt där. Det är ganska tråkigt. Så jag hade nog velat bo i Paris eller New York, tror jag. Eller typ Chicago eller någon sån trevlig stad i USA. Planen för sommaren berättade jag just. Jag ska ner till mitt land, som ligger i Skåne, och fira midsommar och så. Och sen så drar jag iväg till USA. Är där nästan hela sommaren och sen är jag tillbaka på landet igen. När du startade YouTube trodde du att du skulle bli så stor som du är nu, by the way, älskar dig. Älskar dig det. Jag trodde verkligen inte att jag skulle få liksom så många följare som jag har nu. Det är jätte, jag tycker det är så konstigt. Samtidigt som jag liksom inte är så stor nu. Men det är ju fortfarande mer än vad jag hade förväntat mig. För att jag startade det bara för, eller det kanske var en fråga, varför började med YouTube? Det var för att jag hade en blogg och så gjorde jag videobloggar, sen så la jag upp dem på YouTube och sen typ fortsatte jag med YouTube och slutade blogga. Hur redigerar du dina Instagram-bilder? Om ni vill veta hur jag gör det, jag kan göra en video om hur jag redigerar mina Instagram-bilder. Så tumma upp den här videon så ska jag försöka göra det, för det var jättelänge sedan jag gjorde en sån. Hur är det att jobba på Sellpy? Bra och dåliga saker? För er som inte vet så jobbar jag, alltså jag jobbar liksom utöver skolan. Så här, deltidsjobb för att tjäna pengar, oklart. Och då jobbar jag på ett ställe som heter Sellpy, och det ser ut så här, loggan. Och om ni inte vet vad det är så är det ett ganska nytt företag där man, vi hämtar upp saker hos folk gratis, alltså man typ lägger ihop en påse med grejer. Så tar vi det och sen så tar vi bild på det och lägger ut på Tradera och säljer det till folk liksom, som man gör på Tradera. Och sen delar man på vinsten, så det är typ för dem som inte orkar sälja sina grejer så gör vi det åt dem. Så det jag gör då är att ta bild på kläder och så här skriva in på Tradera, typ. Och hur är det att jobba? Det är jättekul, jag är supernöjd över att jag jobbar där. Det som är bra med det är att man kan liksom jobba de tiderna som passar. Förut jobbade jag på ett café och då var det alltid så här lördag, söndag, jobbar du hela dagen. Och då hade man jättelite fritid, så nu kan jag liksom komma in en onsdag eftermiddag och jobba några timmar. Jag kan, alltså, det är jätteskönt att jag har så här ett mer flexibelt schema. Och typ en annan bra sak är att alla är så unga. Eftersom att det är ett ganska nystartat företag så är cheferna unga och då blir liksom medelåldern
ganska unga också, så det är alltid så här kul. Jag träffar liksom mina kompisar när jag går till jobbet. Så att jag ser fram emot att jobba. Dåliga saker, jag vet inte. Det är aldrig, eller jag tycker typ det är kul att jobba. Fan, jag har ingen bra svar på det. Det finns typ inget dåligt än så länge med mitt jobb. Men kolla in Selfie på typ Facebook och Instagram. Jag kan länka det i beskrivningen. Eller typ kolla in deras Tradera-sida, för att jag brukar ju ta bild på grejer. Ibland får vi in så bra grejer, typ så här nya Levi's jeans eller så Adidas skor, väskor, skitnice. Så in och kolla på det. Okej, varför har du ingen blogg? Skulle vara så kul att läsa om du har en. Tack för att du tycker det skulle vara kul. Jag har haft en blogg, men jag liksom orkade inte riktigt hålla uppe den. Men jag har typ insett att man behöver typ inte blogga. Det funkar lika bra att bara ha Instagram. Alltså om jag uppdaterar där varje dag så är det ju som att ha en blogg nästan. Och sen så är YouTube. Det känns som att de två tillsammans blir en blogg. Favoritlåt just nu. Jag har några olika. Treat You Better med Shawn Mendes. Oj. Jag hade min högtalare i kopplad. Den och sen typ Too Good to Control av Drake från hans nya album. Så de tycker jag är jättebra. Favoritrestaurang i Stockholm. Det är nog Fridays och Vapiano. Men Vapiano får man inte äta middag på efter klockan 6 om man är under 18. Vilket är fucked up. Så att där äter jag bara lunch. Men det är en jättetrevlig restaurang. Favorit-youtuber. Det är nog amerikansk eller liksom utländsk, så är det Tess Christine. Hon tycker jag är så bra. Hennes videos är jättefint gjorda. Vad har du för planer på att göra efter gymnasiet? Som jag sa innan så tänkte jag flytta till Paris. Kanske med min storebror. Som just nu pluggar på universitetet, så att han typ tar en paus och så åker vi till Paris och pluggar franska. Sen så vill jag typ jobba och resa, och sen får vi se om jag söker in till universitet, men jag är ganska trött på det. Har du planer på att flytta hemifrån? Jag är ju 17 och ska börja tredje året i gymnasiet, så att jag kommer inte flytta hemifrån innan jag är klar med det. Men efter gymnasiet är det klart att jag planerar att flytta hemifrån. Men det är inte någon stress som jag känner just nu. Alltså för mitt rum där jag bor nu är ju ganska stort, och jag har typ egen toalett och så här nära till dörren, så det är typ ganska chill. Hur mycket festar du? Det varierar jättemycket. Ibland så blir det liksom en fest på fredagen, en fest på lördagen, och ibland så går det liksom en månad utan någonting. Nej, men det varierar jättemycket. Alltså om det är någon som har, alltså någon man känner som har en fest, så går jag på den. Men annars så, alltså jag tycker typ lika mycket om att gå på fester som att vara hemma och kolla på serier. Så att jag tycker liksom om den här balansen, och jag tycker det är ganska skönt som det är nu. Eller det är alltid kul att gå på partaj, men det är inget som jag dör av att inte göra. Men det blir väl kanske 3 gånger i månaden. Eller? Jag har faktiskt inte koll. Jag vet inte. Har du haft panikångest någon gång? Nej, det har jag faktiskt inte haft. Som tur är. Eller det känns jättejobbigt. Jag är väldigt glad att jag inte haft det. Och det är väl någon som frågar om jag har haft en depression någon gång. Men det har jag inte heller haft. Eller i alla fall, alltså det känns som man borde märka om man har haft det. Och jag har inte känt av det. Alltså man har ju haft sämre tider liksom. Men jag tror aldrig jag har varit deprimerad. Vad är mitt favoritgodis? Hallonshots. De här jättesura. De är bäst. Om du kunde få spola tillbaka tiden eller framtiden, vilket årtal skulle du vilja åka till? Jag skulle vilja åka till typ så här 1920-talet. Så här Gatsby-tiden. Det känns fett kul. Inte åka framtiden i alla fall, för jag tror att världen kommer vara inte en så bra plats. Typ. För hon var jävligt pessimistisk, men så här miljöaspekt och allt sånt där. Gillar du spiskummin? Frågade min kompis Tobias efter att någon hade frågat om jag gillar paprika. Jag vet faktiskt inte om jag gör det, jag har inte riktigt koll på vad det är för smak. Någon sa att det var den som är i tacos, då gillar jag det. Are you and Tobias a couple? No, we're not. Var köper man en banandräkt? Vadå banandräkt? Vad menar du? Vadå banan? Vad tror du kommer bli årets stora grej inom mode i år? Jag har faktiskt ingen aning. Jag
följer typ inga trender. Eller så alltså, jag köper ju det som är inne i butiken, men jag kollar inte upp sånt så noga. Men jag tror, eller jag har i alla fall märkt att såna här Singuala off-shoulder toppar och sånt är jättepopulärt. Så typ det. Favoritstad förutom din egen, det är nog Paris eller New York av de jag har varit i. Jag älskar de städerna. Så jag är jätteglad att åka tillbaka dit. Vad har du för månadslön? Okej, ingen blyg där. Så jag vet inte om du syftar på typ YouTube eller i allmänhet, men alltså på YouTube så är det inte några stora siffror man tjänar om man har en så liten kanal som jag har och liksom inte gör samarbeten jätteofta. Så från YouTube så är det liksom typ en middag i månaden. Asvärt. Men sen så jobbar jag ju kanske 40 timmar cirka i månaden på Sellpy. Så det blir väl 2-4 tusen i månaden typ, och sen studiebidrag på det. So I manage. Skulle du kunna bli vegetarian? Ja, alltså jag vill jättegärna bli vegetarian för så många anledningar. Alltså dels för djuren, det bara känns fel liksom. Och även för miljön, för det är jättedåligt med köttprodukter och hela den industrin. Men jag är för kräsen med mat. Jag tycker inte om någonting. Och det är jättedåligt. Alltså jag har blivit bättre. Jag har börjat äta mer vegetariskt. Idag har jag bara ätit veganskt än så länge, så att jag menar ganska bra. Nej, men jag gillar för lite grejer. Jag skulle inte klara mig. Så att kommentera gärna om ni har några vegetariska eller veganska tips på mat som faktiskt typ en kräsen människa tycker är gott. Förutom pesto, för det äter jag hela tiden. Väldigt, inte veganskt, men vegetarianskt. Om dina barn skulle äta kött och du hade varit vegetarian, vad tycker du om det? Jag hade dödat dem. Jag hade kastat ut dem. Begravt dem någonstans. Nej, men gud. Hjälp. Nej, jag hade... Fan, vad var det? Jag hade... Alltså, hade det varit mina barn hade de ätit vegetarianskt hemma med mig. Men om de ville äta kött i skolan så hade de ju fått göra det, liksom. Det är inte så att jag skulle döda dem. Hjälp. Ja, det var alla frågor jag tänkte svara på i den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var intressant. Det var jättelänge sedan jag gjorde en Q&A. Så om ni gillade den här videon, tumma upp den. Kommentera lite mattips till mig. Jag hoppas att ni är taggade på att jag ska göra videos i New York. Och kom ihåg att följa mig på Instagram, så får ni ha en jättebra dag. Så hörs vi i nästa video. Puss!